God morgon. God morgon, Ola. Hej. Du är odjuret vaknar. Har du satt dig på din kammare och plitat ihop? Jajamensan. Vad är det för en bok? Det är en bok som handlar om, det är en bok för barn. Åtta plus ungefär, 8 till 12, som handlar om en liten pojke som får en tuff start i livet. Och sen drömmer fram ett fruktansvärt odjur som han sen måste dräpa på ett eller annat sätt. Du spoilade inte hela boken nu med en enkel mening. Jo då, det är klart, men det låter ju spännande. Och till sin hjälp så får han en mycket märklig familj som bor på en ö som har fångat drömdjur i flera generationer. Det här är ju din första bok. Jajamensan. Vad var det som fick dig att skriva en bok? Jag har alltid vetat att jag ska skriva böcker sedan jag var 5 år, men jag har aldrig haft tid eller ork eller kanske kunskap att göra det. Det krävs ganska mycket. Det krävs tid och lugn, och det har jag fått nu när jag är lite äldre. Du har med dig lite klossar här. Ja, jag tog med mig lite klossar. Och det är inte för att du förväntar dig att få tråkigt här? Eller? Nej, då, inte alls. Inte alls. Vad är det du vill illustrera med hjälp av den här? Nej, men så här, det är jättekul att jag har skrivit en bok. Det tycker jag är jättespännande och det är roligt. Men det är mest roligt för mig och de som läser det. Men nu när jag ändå har chansen att sitta i tv så tänkte jag, vill jag prata om någonting som är ännu viktigare än min bok. Och det är läsning och barns läsning. Och jag tog med mig de här för att illustrera vad som händer om man inte läser. Varje sån här kloss är 5000 ord. Och forskningen visar att om man inte läser för sina barn och de inte läser under sin barndom och ungdom. Så när man är 17 års ålder, då kan man ungefär så här många ord. Det vill säga 15 000 ord. Däremot om man läser, om man blir läst för, om ni läser för era barn och de läser själva sen. Vid 17 års ålder så kommer man då kunna så här många ord. Det vill säga 50 000 ord. Det är helt enkelt en jäkla skillnad. Det är en väldig skillnad. Och det krävs ungefär 50 000 ord för att kunna läsa en dagstidning. Så de här människorna som inte läser, de barn som inte har läst, de kommer ohjälpligt efter i livet. De kommer inte kunna ta samma beslut om sina egna liv, förstå grundläggande saker i samhället. Så det är helt överlägset viktigt. Bokläsningen ökar ju i Sverige faktiskt något om man tittar på siffrorna. Ja, det är fantastiskt. Jag vet att du i slutet av boken så tackar du någon lärare som heter Karin, vet jag. Jajamensan. Hur viktigt är det med förebilder i det här? Oerhört viktigt. Det är oerhört viktigt att bibliotekarier och lärare inspirerar barn att läsa. Och hon lärde mig bokstäver, det är det jag skriver. Och bokstäver har gett mig alla möjligheter som jag har fått i mitt liv. Att jobba med böcker nu, men andra texter. När jag var chefredaktör för Kamratposten och när man jobbar med tv och så vidare. Och förstå mitt eget liv. Så hon har givetvis varit fullständigt grundläggande. Så det är oerhört viktigt med förebilder. Hur mycket läser du för dina egna barn? Jag läser ganska mycket. Men man får ju slåss. Det finns ju tv-spel och grejer. Och man måste tvinga på lite grann. Men om man tvingar tillräckligt mycket så kommer de till slut att liksom kliva in i de här underbara världarna som böcker är. Ola, du sa ju själv att du har haft en liten paus och lite tid att skriva. Ja. Du var ju programledare för ett av Sveriges största barnprogram, Wild Kids. Jajamensan. Och chefredaktör för Kamratposten som du nämnde då du 2011 dömdes för ringa narkotikabrott mot ditt nekande, ska vi säga. Det blev ju en stor uppståndelse, stor skandal. Ja, det blev det. Hur ser du tillbaka på den tiden nu? Ja, för den tiden, den var ju jättejobbig förstås. Men den är över sen länge. De flesta har glömt det. Jag har inte glömt det, men de flesta har gjort det. Och sen har jag ju levt vidare mitt liv precis som alla andra. Jag har jobbat hela tiden och har det bra där jag bor med min familj på västkusten. Du har ju naturligtvis hållit dig sysselsatt, men i offentligheten har vi ju inte sett dig sen dess. Ser du det här som din återkomst till offentligheten? Eller jag ser inte det riktigt som en återkomst. Jag har ju varit aktiv hela tiden. Jag har jobbat i det här huset bland annat under många år. Men jag menar som offentlig ansikte? Som offentlig. Alltså för vissa, de som tittar på tv nu, de har ju inte sett mig på ett tag. Så på det viset så är det ju någon sorts återkomst till någon sorts offentlighet.
Vad tänker du dig nu? Det här är en bok. Man anar någonstans att det kanske finns tankar om en fortsättning. Ja, den här slutar ju lite taskigt. Lite av en cliffhanger. Lite av en cliffhanger, precis. Så nästa bok, alltså uppföljaren och den avslutande delen, det är två delar. Den kommer till bokmässan i september. Så den håller jag på att sitta och redigera och plita med just nu. Du är väldigt nyfiken på... Det här djuret? Ja, det är en kondorhjort. Kondorhjorten? Det är med guldskimrande vingar som har en väldigt central del. Och det kan ju avslöja att kondorhjorten och Andy som är på omslaget, de får en väldigt nära relation. För det är det drömdjur som Andy först fångar. Det finns ju en del drömdjur i den här boken, sagt. Det finns en padda som också är en elefant och det finns fiskar som springer med ben och sådär. Zebror med rutiga ränder. Ja, hur roligt har du haft när du har skrivit? Jag har haft väldigt, väldigt roligt. Det har varit en underbar resa att lära känna de här karaktärerna och sen hitta på drömdjur. Inför bok två så hade jag nästan slut på drömdjur, så då gick jag ut på Facebook och frågade barn om de kunde hjälpa mig att hitta på nya. Fick du något bra? Ja, jag har fått hundratals roliga drömdjur och min son ringde igår och sa att jag har fått en hel bunt i brevlådan från en klass i Karlsson där jag kommer ifrån med teckningar. Så det är fantastiskt. Så det kommer nya drömdjur i tvåan som barn själva har hittat på. Då ser vi fram emot att stifta bekantskap med dem också så småningom. Tusen tack Ola Lindholm för att du kom hit. Och tack för att jag fick komma. Odjuret vaknar.